Hej på er! Idag är jag i Söderköping i Östergötland, en charmig småstadsidyll med anor ända från medeltiden faktiskt. Just här i Drottningholmskvarteren kan man verkligen känna historiens vingslag med de smala gränderna, de små låga trähusen och så kyrkorna som tonar upp sig i skyn. Söderköping är en personlig favorit för min del och därför känns det extra kul att få bjuda hit en annan personlig favorit idag, Louise Hofsten. Hon är en av våra mest folkkära artister med en lång och framgångsrik karriär. Hon är också östgöte, uppväxt i Linköping där hon bland annat fått en stadsbuss uppkallad efter sig. När hon river av en blues blir jag helt knockad och så är hon grym på att spela munspel. Jag vet inte om hon har munspelet med sig hit idag. Hon är i alla fall med sig sin gitarrist Rickard Krantz. De ska bjuda på en låt och så ska vi snacka lite. Louise Hofsten i Söderköping. Jag är så himla glad för att du är här. Välkommen hit. Tack snälla du. Det känns jättebra att vara här. Tack så hemskt mycket. Du är ju östgöte. Har du varit här någon gång förut? Det är klart jag har varit här. Självklart. Jag kommer bara inte ihåg när, men jag har varit här. Trevligt, det räcker. Ja, i denna pittoreska stad. Ja, det är fint här. Jättefint här. Du, har du spelat här någon gång då, eller? Jag har spelat här, men igen, jag kommer inte ihåg när eller var. Men jag vet att du skulle ha varit här nu i april faktiskt, i Brunnsalongen i Söderköping. Och ja, som för alla andra så kom det en coronakris emellan och gigget är framflyttat. Ja, så är det. Än så länge till i september, så vi håller tummar och tår nu då. Hoppas det. Vill gärna komma tillbaka hit och spela. Men vi ska ju faktiskt få höra en låt med dig här i trädgården, med Pipas trädgård. Ja. Det här huset heter Kalle med Pipas stuga. Aha. Och är från 1600-1700-talet. Den här bänken som står här, där satt Kalle med Pipa som var klockringare i Sankt Laurenti kyrka som ligger däråt. Jag pekar vilt. Och han brukade sitta på den här bänken med sin pipa i munnen ofta. Och det här vet man? Ja, det här vet man. Precis. Vet det, alltså. Det är dokumenterat. Aha, och numera är huset privatägt. Men det är så kul att vi fick vara just här. Ja, verkligen. Det känns som en helig plats. Ja, ja, nästan så. Mm. Och utomhus. Inget regn precis. Än så länge. Mm. Alltså Lisa, just de senaste dagarna har jag lyssnat jättemycket på dina låtar. Att jag känner till dig väl och att du är en personlig favorit sedan länge. Det är ju, så är det ju. Men jag har lyssnat väldigt mycket på dina låtar. Sen råkade jag hitta programmet där du gjorde din tv-debut runt 85 kanske i Café Norrköping. Ja. Mm. Tillsammans med pappa Gunnar Hofsten som satt vid pianot eller vid flygen och han spelade trumpet också såklart. Precis. Ja. Och jag ärligt talat alltså, inget fjäsk. Jag blev helt knockad liksom, av den där tjejen med stora Bonnie Tyler-frissan. Så himla snygg sån utstrålning och med en röst som bara nita mig. Vilken musikalitet. Alltså, helt galet. Men du, skrämde inte jag bort dig när du såg mig den frisyren? Alltså. Jag blir rädd när jag ser den bilden. Blir du det? Ja. Mm. Ja, du. Ja, men kommer du ihåg? Jag kommer ihåg att jag var otroligt nervös. Mm. Jag var så nervös jag vågade titta på människor då. Jag tittade ner i golvet. Mm. Jag var jättenervös. Men det var fantastiskt. Det var ju ett minne för livet, självklart. Och det var ju startskottet för mig. Ja, det var startskottet. Och vad hände sen? Där var ju du tillsammans med pappa. Och det märks ju att du är lite blyg där. Det är pappa som pratar mest och han är ju mäkta stolt givetvis över dig. Men det var alltså startskottet i Café Norrköping. Ja, så är det. Och sen drog det igång. Jag är jättestolt över det, att jag fick börja där i Norrköping. Mm. Sen i och med Café Norrköping så fick jag ju gå vidare då i det här humorprogrammet in i det sista. Mm-hmm. Och då fick jag ha med mig mitt eget rockband och spela där. Och sen så jobbade jag ihop med en imitatör som heter Jörgen Mörnbäck. Så att det också var fortsättningen efter Café Norrköping. Mm. Ändå liksom rakt in i med rockbandet och i ett humorprogram. Hur kändes det? Vansinnigt roligt. Ja. Det var underbart också att få samarbeta med Jörgen Mörnbäck. Och han blev ju en vän för livet. Mm. Så att vi har ju fortfarande kontakt, Jörgen och jag. Din pappa, Gunnar, han var ju en... Alltså pratar man med Linköpingsbor, han var ju en ikon. Liksom en musikalisk gigant i Linköping. Mm. Du uppväxt med hans två skivaffärer där du också jobbade. Men du är ju...
du självlärd eller upplärd av pappa? Är din musikaliska bakgrund, är det pappa eller familjen? Ja, hur ska jag uttrycka detta? Det är också min storebror är väldigt viktig. Mm. Viktig när det gäller min musikaliska påverkan, om man säger. Mm. Han var ju mer så här hippie. Hippietiden, och han som fick mig att komma i kontakt med bluesmusiken, med rockmusiken, med alla de stora inom rock och även jazz. Mm. Även jazz, mer modern jazz då. Mm. Pappa stod ju mer för sån här swingmusik, swing, lite glad jazz som man säger. Men framförallt så lärde ju pappa mig att älska alla de här stora låtarna. Skrivna av allt från Gershwin till Cole Porter till just det, att lyssna på bra melodier, bra låtar. Det fick jag genom pappa. Men min pappa var inte så där, vad ska man säga, fördomsfull mot ny musik. Utan han förstod till exempel när han hörde Beatles första gången att det här kommer bli stort. Och det hade han ju rätt i. Mm, han hade rätt i det. Han hängde på nya stilar helt enkelt. Han gjorde det, oh ja. Ja, för när du sjunger där, när du gör din debut så är det ju verkligen, det är ju mycket blues och rock'n'roll i rösten. Ja. Redan då, givetvis. Och... Ja. Och då är något jag lyssnade på också tack vare brorsan då som introducerade mig för många stora bluesikoner. Men jag vill säga, jag vill inte kalla mig för, själv för en bluessångerska utan jag säger att jag är sångerska. Som är kanske extra förtjust i de blå elementen i musiken. Ja, men du sjunger ju allt. Du är en sångsångerska, säger jag, som sjunger. Som kan sjunga vilken genre som helst. Men jag vet att din pappa betyder väldigt mycket för dig. Ja, gud, att du tycker ofta att du saknar honom. Alltså, hur var er relation? Nej, men jag tycker att jag... pappa var nog den snällaste människa jag har känt i mitt liv. I och för sig, min storebror är också en av de snällare människor jag känner. Men han hade också ett temperament. Och det är bra. Att vara snäll och ha temperament, det motsätter sig inte varandra. Nej, det kan verkligen det gå. Det kan man båda också. Mm. Nej, men jag tyckte han var en väldigt godhjärtad människa. Och det bär jag med mig. Mm. Både du och pappa Gunnar är ju faktiskt två av Linköpings stoltheter, om vi ska prata lite regionalt här nu då. Och ni har båda en varsin buss uppkallad efter er. Mm. Det hade du koll på. Jajamän. Har du åkt med din buss någon gång? Jajamän, det har jag. Det är klart Vilken tur går den, eller går den olika turer? Ja, det är nog lite olika. Jag kommer inte ihåg hur den gick faktiskt. Men det är klart att jag är stolt över att ha en egen buss. Givet. Mm. I hemstaden Linköping. Jajamän. Alltså det är så här, vi ska prata om allt mellan himmel och jord. Det är inte lätt, man vill ju prata om så mycket med dig. Ja, var ska vi börja, på. Var ska vi sluta? Prata. Men det är, vi måste ju ändå säga, om det är någon då som inte har fattat det, så är du ju en av Sveriges största sångerskor, mest välkända. Du har ju hur många utmärkelser som helst. En Grammis för årets kvinnliga rock- popartist, Rockbjörnen för årets kvinnliga artist, en drös med stipendier, du har fått Evert Taubes stipendie, Cornelis Vreeswijks och nu senast Ola Adolfsson. Mm. Vad har det här, det är klart att det här har betytt någonting för dig att få de här utmärkelserna, men är det någonting som kanske har som betytt extra mycket för dig genom åren? Det är klart att Cornelis Vreeswijk-stipendiet betyder extra i och med att Cornelis Vreeswijk har alltid betytt mycket för mig och min familj. Jag vet att min mamma fick höra en låt av Cornelis Vreeswijk, balladen på en soptipp tror jag. Och då lystrade hon till och berättade för pappa att hon hade hört Cornelis Vreeswijk, att han var fantastisk och vilka texter. Och hon sa till pappa att han skulle engagera Cornelis till Linköping, vilket han gjorde. Och de fick ju också kontakt och de skrev lite ihop. Till kommer och med. Du ihåg det här? Har du träffat Nej, Cornelis? Jag har inte det. Nej. Jag vet att min mamma tog med mig på en av Cornelis sista konserter han gjorde i sitt liv. Och sen skulle vi gå backstage, som det heter, och hälsa på honom. Men jag var för blyg, så jag vågade inte. Nej. Kan du ångra det? Va? Kan du ångra det? Det kan du slå i backen på att jag gör. Dum fråga. Ja. Det är klart att jag gör det. Ja. Men jag var så blyg och jag hade precis spelat in en av hans låtar på min första skiva. Genom vatten
genom eld och vatten. Mm. Och låten Lasse Liten Blues hade jag spelat in. Och då var jag så blyg att jag inte vågade gå fram till honom. Jag tänkte att han tycker nog hemskt illa om min version. Alltså kanske. Han måste ha älskat dina version. Jag har hört Lasse Liten Blues. Den är ju grym. När du gör den i korta hotpants någonstans på någon festival kanske. Ja, okej. Okay. Jag tror jag vet vad du tänkte på. Mm. Finns med som ett klipp på YouTube. Oj. Snacka om alla. Ja, men hur som helst. Jag vågar inte gå och hälsa på honom. Nej. Men jag hälsar så här. Ja. Mm. Fint ändå det där med den där blygheten. Liksom. Mm. Jag vet inte. Eller också var det bara korkat. Ja. Du borde, jag vet inte om Monica Zäta hade haft ett stipendium så borde du haft det. Jag tänkte på det om dagen. Det är ju du och Monica var Monica, men det finns ganska många. Det finns ganska många likheter tycker jag. Ja, jo, jag har blivit ofta jämfört med Monica. Mm. Och jag vet att pappa var väldigt förtjust i Monica. Hon sa att hon kan leverera texter, Monica. Mm. Och han sa till mig att lyssna på henne, vilket jag gjorde. Mm. Nej, men jag har fått sjunga med Monica. Och det är ännu större än att få ett stipendium. Jag fick sjunga tillsammans Precis. Med henne. Mm. Och vi sjöng pappas största hit. Utan dig. Utan dig. Ja. Vilken gjorde låt. Gjorde det tillsammans. Ja. Oj, finns det någon inspelning på den? Den finns. Jajamän, den har jag faktiskt inte hört. Du har inte den. Men det är Monica. Ja, jag ska. Nu får du titta och undersöka. Wow. Den finns. Det är så här, Louise, att jag upplever dig, och jag tror att de flesta upplever dig som en genuin person, helt befriad från divalater, och det hörs i dina texter också. Du vågar verkligen vara genomskinlig, och det är likadant i dina inlägg på sociala medier som jag har följt ordentligt nu senaste tiden. Och jag vet att du vid något tillfälle nämnde om när du var i USA någonstans och i någon studio. Mm. Och du ville göra om sångpåläggen gång på gång, och producenten sa: "But Louise, why? Perfect is boring." Mm-hmm. Och att det där med liksom att allt ska vara perfekt. Vad tycker du om att allt ska vara perfekt? Man vill ju ändå få det att vara så bra som möjligt. Mm. Men han hade en poäng. Han försökte ju säga någonting till mig. Liksom att ibland så kanske det är lite bra med lite skit också. Att det inte är för perfekt. För att det blir väldigt tråkigt. Mm. Det blir väldigt tråkigt då också. Men jag tror att också det här genuina, att man det är det som också stannar kvar. Mm. Ja, jag tror inte att man, att eftersträva perfektion tror jag inte är någonting som, det är det som man kommer ihåg. Nej, men det är ju så, du kan ju sätta alla toner perfekt. Men, nej, det kan jag inte. Men, kan jag inte. Men blues ska ju inte vara så. Men, eller också är det bara en ursäkt för att sjunga blues. Liksom, att jag inte når upp till vissa... I min värld sätter du tonerna perfekt. Men det här att det blir ju så tråkigt om det inte finns någon substans i det. Och det gör ju när du sjunger, för att du berättar ju någonting hela tiden. Det finns ju liksom, det är ju inte bara en sång, eller det finns ju substans i låten. Ja, det beror på vilken feeling. Dag det är. Ja, det beror på vilken dag det är. Det kan variera. Det kan variera. Herregud. Ja, ja. Det är ju så här att du fick din diagnos MS för snart 25 år sedan. Ja. Och det är också något som du är väldigt öppen med. Du har skrivit två böcker. Du har skrivit boken Blues och En näve grus. Och det är också det där med att vara genomskinlig. Att du säger: så här är livet, så här är jag. Och du är en jäkla kämpe. Varför har det varit viktigt för dig att berätta om livet med MS? Ja, från början. Jag var ju väldigt ung när det kom till mig. Och det är varför jag gick ut och berättade var faktiskt efter att jag hade talat med min kära vän Steffo. Mm. Också Östgöte. Mm. Och jag berättade för honom hur det var och mina tankar, att jag var livrädd för det här och att kanske att mina problem som hade uppstått, att jag var tvungen att liksom göra allt för att försöka mörka det för att vara artisten Louise Hofsten. Mm. Och jag kände bara, nej, jag orkar inte. Och jag kände, det är bättre att tala klarspråk. Och när jag talade med Steffo sa han då att jag kan hjälpa dig att du får tid att spela in
på tv, därför att det är det bästa sättet, mer bästa att vara direkt, att tala om. Just det. Och jag vet att när jag fick min diagnos så var det ju inte... Åh, jag får hår i ansiktet. Syns inte, men det känns. Ja, precis. Det killar liksom. Ja, det killar. Nej, men det fanns inga... Jag hade inga förebilder eller någon att lyssna på, att lära mig av. Jag visste ingen som hade det, utan MS var ju bara mer en diffus sjukdom som gamla människor fick, eller gamla som blev förlamade och dog. Mm. Det var den bilden jag hade. Ja. Men jag kände liksom, jag hade så mycket ilska i kroppen, så att det här också gav mig kraft att känna att nej, jag vill ändra den bilden. Jag vill ändå fortsätta som sångerska och artist och jag vill ändra den bilden. Mm. För jag tror på det ändå, vilken bild man har i huvudet, att det påverkar ens liv. Mm. Så om jag vill ändra den bilden, att jag lever ändå som om jag vore frisk. Ja, ja precis, det är så du tänker. Ja, då kan jag också hjälpa andra människor och mig själv, självklart. Ja, vilken styrka att tänka så. Så tänkte jag då, men jag var ju väldigt deprimerad då, så att jag kunde inte riktigt tänka på konsekvenser också. Men jag gjorde det här, och det här har också hjälpt mig att ge mening, därför att folk kom ju fram till mig när de fick reda på att jag hade fått den här diagnosen. Att, åh, stackars Louise, du ska se, det är någon mening med det här. Oh. Nej, det är inte någon jävla mening. Nej, precis. En sjukdom är ingen mening med, utan så som jag ser det nu, det är ju vad jag skapar. Det är också skapar meningen. Ja. Det här med att vara öppen, att prata om det, det också har påverkat saker, påverkat också forskare och människor. Jag nu låter som jag slår mig själv för bröstet, men nej, att det har hjälpt till också att få fram bromsmediciner. Ja. Så att jag har ändå varit med att skapa mening. Mm. Och det känns bra. Ja, det förstår jag. Och precis det här som du säger, att du, för det är ju självklart att du blir ju ett ansikte för så många andra. Inte bara personer som har MS, utan som kämpar med olika saker. Det kan vara vad som helst. Ja, exakt. Och då tänker jag direkt på, jag vet ju att du och din pappa har sjungit på Stadsmissionen i Linköping sedan du var barn kanske, eller ungdom, varenda jul. Och att ditt engagemang där är väldigt stort. Det är så jag känner att du är, liksom att du engagerar dig i andra, och det blir också en drivkraft. Det är det, absolut. Jag vill bara poängtera att det är väldigt lätt nu när man går ut officiellt med sånt och ting, att man blir utnyttjad på fel sätt också. Man kan hamna i situationer som... att jag måste ju spara på mina krafter. Ja, jag måste hushålla med det. Mm. Så att jag väljer noga vad jag vill liksom lägga min energi och kraft till. Mm. Det är viktigt att poängtera. Har du lärt dig det? Kan det vara svårt? Jag menar, du är konstnärs själ. Man vill göra så mycket. Ja, man vill. Men jag har lärt mig. Ja. Och så har jag en manager också som kan säga nej. Han är väldigt bra på att säga nej. Ja, det måste vara skönt att ha någon som kan stå framför och säga nej. Ta hand om det. Men jag tänkte på det innan när du kom här. Vi har tjatat, och Louise, går det bra? Och så kan det bli jobbigt när folk hela tiden är så kanske för omtänksamma? Nej, men det är så här. Det är ju mycket kärlek. Men. Ja, men det är ju det. Jag känner ju det. Och jag kan ju säga ifrån själv. Liksom, och säga till. Nej, nu behöver jag en hand. Liksom. Nu behöver jag inte en hand. Nu behöver jag en kopp kaffe. Ja, precis. Nej, men du är tydlig med det. Men jag tänkte på det här med Stadsmissionen. Vi gör ju en insamling. Mm. När vi visar programmet med dig så kan man vara med och ge en slant, en liten eller stor, vad man vill, till Kontaktcentrum i Linköping. Ja. För jag vet att det är mycket där ditt engagemang har varit och är. Och just nu så jobbar de stenhårt med att få ut väldigt konkreta insatser. Det är matkassar, det är matlådor och det är hygienartiklar till de som har det extra tufft nu under pandemin. Precis. Så dit tänker vi att de här pengarna ska gå. Och jag ska berätta lite om var man sätter in dem här och så vidare. Mm. Men du var ju med i körslaget 2012. Absolut. Och jag, oj vad jag röstade. Rackans. Och jag ville att ni skulle vinna. Ja, det är klart. Och jag vet att du hade tänkt då, det kommer jag ihåg så väl, att du hade tänkt att din vinst, om du hade vunnit, skulle gå till Stadsmissionen. Nu samlade du ihop en summa i alla fall. Vi gjorde det. Ja, ni gjorde det såklart, hela kören. Vi gjorde det. Varför bankar ditt hjärta för Stadsmissionen?
Det är väl också det här med pappa. Mm. Det bottnar i pappas engagemang. Jag tror att det är där. Så att jag... Nej, men jag tycker det känns bra. Och de människor jag har kommit i kontakt med genom Stadsmissionen. Och jag vet ju vad tufft det är här nu. Och nu i coronatider. Och, ja, det är en tuff tid. Mm. Det är det för många människor. Ja, men som sagt, de som inte har något hem. Vad ska de göra för att skydda sig? Mm. Något speciellt möte du kommer ihåg? Alltså, jag har ju sett inlägg du har gjort. Du har skrivit om personer som du har lärt känna genom Stadsmissionen. Ja. En bild speciellt på dig och en man som inte finns kvar längre. Som det är så mycket kärlek. Liksom. Det är Conny, kan jag säga hans namn. Ja. Conny, han har varit med från början. Tycker jag. Är det så? Jag kan inte tänka mig Stadsmissionen utan honom. Nej. Ja. Nu har han borta. Ja. Men jag är glad att jag fick lära känna honom. Ja, vad fint. Vad fint. Jag ska säga så här till er nu då, att vi gör alltså en insamling till Stadsmissionens kontaktcentrum i Linköping, och man kan då swisha eller sätta in pengar på ett gåvobankgiro, och numret kommer stå med, eller ni ser det ju redan säkert, 900 8780 900 8780, och man ska märka den här gåvan med ett kontaktcentrum. Det känns toppen att göra det här, tycker jag. Bra. Det är ju så, det där med mat på bordet. Liksom. Vi lever ju en så märklig tillvaro just nu. Ja. Som har drabbat dig och din familj hårt. Den har drabbat mig och så många andra. Ja. Du som är sångerska på heltid. Alltså, ärligt talat, hur mår du just nu på grund av coronakrisen? Ja, det har väl gått upp och ner under det här. Det, jag menar, det har varit både depression och förtvivlan och asgarv om vartannat, om man säger. Mm. Men man hamnar ändå... Men man kan ju trösta, det är lite sjukt, man tröstar sig med ändå att vi alla sitter i samma båt. Ja. Så att det är inte bara en person som är drabbad av någonting, utan det är vi alla, vi. Mm. Och det i sig kan ge styrka. Mm. Och jag vet att en del säger att det här är jättebra för kreativiteten och det här, man får hitta nya sätt. Och... Mm. Nej. Nej. Det är så skönt, du är så ärlig. Nej, men det är sant. Nej. Ja, nej. Precis. Utan det handlar mer om att man får skaffa mat på bordet. Liksom. Ja. Och man får lära sig att spara. Mm. Man slösar inte så mycket nu. Utan det... Nej. Men sen samtidigt så måste man också tänka på själen, och då måste man göra saker och ting som man mår bra utav. Jag läste ett inlägg i början av april. Mm. Du hade skrivit någonting på Facebook, och jag blev verkligen ledsen. Och jag kände igen mig så mycket i det där. Ja. Det stod att min man är nu trött på vita bönor. Ja. Jag föreslog makaroner med ketchup istället och försökte förklara för honom att matpriserna har gått upp så mycket nu i den här krisen. För att man kan ju inte gå ut och äta längre. Nej. Och det blir ingen lammstek i år. Nej. Blues, glad påsk. Ja. Och liksom du skrattar. Det är just den här ironin, men samtidigt, så här är livet. Hur ska vi få in pengar liksom, när det är fritt fall? Allt är borta. Så är det. Och du har ju ändå mitt i den här skiten varit kreativ. Du ger munspelslektioner, det är sånglektioner. Och nu vet jag att du är ute och giggar lite med Rickard till exempel. För man kan göra lite utomhusgig för... Ja, vi har två spelningar framför härligt. Oss. Mm. Du, jag vet absolut, i alla fall. Absolut. Men, och så måste jag säga att det här ger munspel och sånglektioner hemma i min friggebod. Eller utomhus i trädgården. Ja. Är fantastiskt sätt att möta sin publik på. Mm. Då kommer man verkligen nära publiken på ett sätt som man inte gör när man sen spelar live. Nej. Så det är också en fantastisk upplevelse, måste jag säga. Och jag kan ju tycka så att alla dina fans, alla som gillar dig, alla ska ju ta munspelslektioner. Och då blir jag tycker det många, också. Eller hur? Jag tycker det, så att de kan höra av sig på Messenger. Givet. Så kan de komma till Stockholm, till min friggebod. Ja. Ja. Till Enskede gård. Vilken lyx att få ha dig för sig själv. Liksom. Ja. Hur länge får man? En timme kör du? Wow, sånglektioner också. Jajamän. Ja, jag bokar in direkt. Ja, men gör det. Okay. Det var cool. Men det är också roligt för att jag märker de människor som jag möter. Mm. De flesta vill bara samtala. Ja. De flesta vill prata. Jag kommer i kontakt med folk också som har förlorat sina jobb nu i coronakrisen. Mm. Har ingenting då. Så du får vara lite psykolog också? Lite eller medmänniska. Psykolog, lite. Mm. Ja, medmänniska vill jag säga.
Men också folk vill prata och de vill också nyfikna på saker i min, som har hänt i min karriär och mina inspelningar. Vi sitter och sjunger mina sånger. Så ja, att istället för att gå på konsert med mig, då har vi allsång med mina låtar. Liksom. Men det är ju lyx. Det här kommer ju inte finnas. Det gäller ju att passa på för faktiskt. Eller hur? Det är absolut. Nu eller aldrig. Nu är det aldrig. Sen har du inte tid. Sen ska du ut och möta livepubliken igen precis. Och göra ännu flera gig. Men det här är once in a lifetime. Ja. Så. Nej, men faktum är, det är kul. Jag klagar inte. Jag slipper att flänga på vägarna. Liksom. Ja. Kan vara hemma. Ha lektioner i friggeboden. Topp. Ja, men det här är underbart. Också så här, om man jämför just det. Jag tänker på när vi pratar om Stadsmissionen. Mm. Jag tänker på, herregud. Jag har ett jättefint hus. Jag bor med min familj. Ja. Jag kan sitta i en trädgård. Ja, just det. Jag har en friggebod. Mm. Jag har lektioner. Mm. Jag menar, hur lyxigt är inte det? Ja, precis. Vi sitter inte utanför en affär och tigger. Eller vi behöver inte sova i en trappuppgång eller ute någonstans. Nej. Det är mycket som är bra. Så ja, är det. Absolut. Hur känner du inför framtiden nu? Jag tar en dag i taget. Mm. Och speciellt i coronatider också. Nu är det verkligen så där. Varje dag är inte den andra lik. Nej. Men nu visste jag att jag skulle träffa dig idag. Den här dagen är ägnad åt dig. Ja, det är ju vilken lyx. Du ser ju att jag ler så. Men du kan ju komma och ta lite muskelstruktioner. Ja, det är ju inte svårt att bli kär i dig. Det är så. Riktigt. Så. Ja, men jag har andra sidor också. Så ja, men det är lugnt. Jag köper dem. Säg inte för mycket nu. Nej. Vi är de vi är. Inte vi är skönt? Det. Vi är människor. Ja. Nu är det så här, vi hoppas på att det inte dröjer så lång tid innan du får möta en större livepublik igen. För det ska du verkligen göra. Men till dess då så ska ju vi få ha lyxen här nu att höra dig göra en låt. En nyskriven låt. Eller den du började skriva den för några år sedan. Ja, och kände att jag måste bara, det här kan ju du utan till, men jag måste bara få läsa det här. Ja. När du skrev klart låten, samtalade med en vän. Vi sa att nu har världen ballat ur. Flyktingkris, Brexit, Trump, klimatkris, coronavirus, ingen livemusik, panik. När tar detta slut? Låten En vacker värld började skrivas på för ett par år sedan. Och då tänkte jag att nu kan det väl ändå inte bli värre. Vi behöver en vacker värld. Hur ser din vackra värld ut, Louise? Min vackra värld är Söderköping. Oh. Det här är en vacker värld. Ja, det är en vacker värld. Sitta med dig, sitta här i trädgården med er. Det här är en vacker värld. Mm. Ja, det här behöver vi verkligen. Sommar, vackert, fin miljö och få njuta av lite livemusik med dig. För vi ska få höra den här låten nu. Absolut. Och du har med dig Rickard Krantz. Rickard Krantz, om jag har spelat med många år. Ja. Ja, känns jättebra. Och låten är skriven av dig tillsammans med Peter Kvint heter han som har gjort musiken. Precis. Och sen så gjorde jag texten ihop med Peter Lemark. Wow. Mm. Inga dåliga inte musikskapare. Nej. Tre fina namn. Jajamän. Men du, vi låter dig gå iväg och spela lite. Tack Sjunga. Snälla. Och vad härligt det har varit att ha haft samtal med dig. Puss så på dig. Kul. Underbart. Tack snälla Louise. Hoppas vi ses snart igen. Jag kommer till friggeboden. Gör det. Ja. Välkommen. Mm. Tack. Puss och kram. Vi samlar alltså in pengar till Linköpings Stadsmission. Du får mer än gärna swisha till 987-80 och du märker din gåva med kontaktcentrum. Nu ska vi få lyssna till en nyskriven låt med Louise och gitarristen Rickard Krantz. Här är En vacker värld. Hej då! En liten bit av ingenting försöker hålla om. En skärva av en intighet helt bortom allt förstånd. Ta allt du kan, lämna resten kvar. Var oensin ensamhet. Jag har gråtit alla tårar slut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Jag har gråtit mina ögon ut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Min stolthet.
det ligger röde kvar. I ett förvridet grin, min längtan ligger inlåst nu i ett slags silverskrin. Ditt leende förråder dig här i min öppna famn. Ska bara gå, gå, gå där alla saknar namn. Jag har gråtit alla tårar slut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Jag har gråtit mina ögon ut. Det är en vacker värld. Det är en vacker gråtit mina ögon ut. Jag har gråtit alla tårar slut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Jag har gråtit mina ögon ut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Jag har gråtit alla tårar